Anna Anka ryter ifrån efter Maria Montazamis attack. Förra veckan gästade Maria Montazami podcasten Bathinas skilda möten och uttalade sig hårt om Anna Anka. Nu ger Anna svar på tal. Hennes ego behöver mig som fiende för att överleva, skriver Anna till Hänt. Maria Montazami, 57, och Anna Anka, 52, var två av de tre svenska kvinnor som fick sitt genombrott när de medverkade i programmet Svenska Hollywoodfruar 2009. I programmet fick vi följa de svenska fruarna i deras glamorösa vardag och familjeliv. Maria Montazami deltog tillsammans med maken Cameron Montazami. Anna Anka deltog tillsammans med sin dåvarande man, sångaren och låtskrivaren Paul Anka, 82, och deras två barn, sonen Nathan Anka och dottern Ellie Jäger. Anna fick snabbt stor uppmärksamhet i programmet då hon inte var rädd för att säga vad hon tyckte och kände. Maria Montazamis hårda ord om Anna Anka, hon är så elak. Förra veckan medverkande Maria Montazami i podcasten Bathinas skilda möten, där hon blickade tillbaka på tiden i Svenska Hollywoodfruar. Hon uttalade sig då väldigt hårt om Anna Anka, som hon anser är en väldigt elak person. När Bathina Philipsson frågade Maria om det inte mest var en jargong i rutan svarade Maria. Nej du, sådan är hon. Hon fortsatte. Hon är så elak, och hennes hjärta är så kallt och hårt. Jag avskyr henne, hennes skratt, hennes hånflin. Jag hatar henne. Anna Anka ryter ifrån efter Maria Montazamis hårda ord. Nu ger Anna Anka svar på tal efter Maria Montazamis hårda ord. I ett mejl till Hänt berättar hon sin sida av historien. I sina försök att framställa mig i ett negativt ljus bör hon fråga sig själv, hur skulle jag uppleva Anna om jag inte tillförde någon tolkning eller några tankar till det? Genom att inte tänka att jag är en ond eller dålig person, skriver Anna till Hänt. Hon skriver att Maria Montazami har hakat upp sig på sina hårda tankar om henne. Hon kan inte släppa sin berättelse om mig, det har blivit hennes identitet. Om hennes hat mot mig försvann skulle hon tvingas ta itu med sin smärta och lidande. Hennes ego är så utsvält, så att mitt hjärta kan bli en måltid för hennes ego, skriver Anna Anka. Hon fortsätter. Hennes ego behöver mig som fiende för att överleva, dess vägran att kompromissa kommer att göra att hon förblir en miserabel person. Avslutningsvis skriver Anna. Har hon verkligen ett problem med mig i nuet nu just här? Nej, hennes problem finns i hennes sinne.